Jag kan ju inte låta bli gå ut när det är så här fint väder. Det är underbart. Jag har varit igång en halvtimme ungefär på gamla områden. Och tänker lyssna på lite svåra signaler blandat som ligger in till patroner och alla sorters patroner. Jag hittade någon brosch där borta. Här har jag tidigare hittat rätt gammalt från 1600-talet. 1700-talet rätt mycket. Men syns ju direkt att de har suttit här uppe på kullen. Så jag tänkte gå hit igen och kolla lite extra givetvis. Så får vi ju något roligt fynd här. Två i samma hål. Trevligt mynt, jag har aldrig hittat innan. 1881. En rupé. Och denna. Också rätt cool 1800-tal. Det ligger något. Jag tror det ligger något mer litet. Jag ska kolla extra noga där. Ja, det börjar vara underbart väder i varje fall. Gött, gött.